Ett kungahus på distans. Prins Harry och Meghan Markle får allt mer uppmärksamhet i USA. Nu har paret prisats på en gala. Som bekant flydde ju prins Harry, 37, och Meghan Markle, 40, från sina kungliga plikter och slog sig så småningom ner i USA. Nu bor paret i Los Angeles där man försöker bli något slags Hollywoodstjärnor. Sveket mot framförallt drottning Elizabeth, 95, har inte förlåtits av de brittiska undersåtarna och prinsparet gör nog bäst i att stanna i USA. Kungens härliga kväll rockade loss med drottning Silvia, men även om de fått mycket kritik så är de faktiskt på väg att etablera något slags litet kungahus på distans. Prinsen och hertiginnan är mycket engagerade i välgörenhetsarbete och nu uppmärksammas och prisas de. Nyligen fick ett hederspris från medborgarrättsorganisationen NAACP efter att de arbetat träget för både jämlikhet, rösträtt, för sitt arbete med boende för kvinnor i Texas och för att ha förespråkat vaccin. Sjuka Mette-Marit tvingades att återvända till Norge. Meghan Markle höll ett uppskattat tacktal där hon talade om rösträtten, men amerikanskan kom även in på mordet på George Floyd. Hertiginnan är ju själv dotter till en svart kvinna och hon har trovärdighet när hon talar om medborgarrättsfrågor. Polisens mord på George Floyd i samband med att han skulle gripas inträffade kort efter att prinsparet anlänt till USA. För det svarta i USA öppnade de 9 minuterna och 29 sekunderna hundratals år av våra oläkta sår, sa Meghan Markle, rapporterar Expressen. Victoria och Daniel dementerar intensiva skilsmässorykten. Meghan Markle talade om sina personliga insatser efter mordet som väckte uppmärksamhet över hela världen. Månaderna som följde, när jag och min man talade med medlemmar av medborgarrättsrörelsen, utlovade vi engagemang från oss själva och vår organisation Archwell, för att belysa de som arbetar för rättvisa och framsteg, konstaterade Meghan i sitt tal som togs emot väl. Men Meghan Markle fick inte bara uppmärksamhet för sitt tal, hennes specialdesignade klänning i blå toner gjorde succé. Camillas brutala sågning av Meghan Markle, unge designern Christopher John Rogers, 27, har tidigare skapat kreationer för bland andra Michelle Obama, 58, Adele, 33, och Lady Gaga, 35, och nu var det Meghans tur att bära hans skapelse. Jag slogs genast av hennes värme och av hela hennes uppträdande, hennes otvungenhet och hennes inre självkänsla, berättar designern för Vogue om sitt första möte med den forna skådespelerskan. Det är naturligtvis för tidigt att säga, men om paret fortsätter att sköta sig bra kan de på sikt komma att utgöra ett slags satellitkungahus åt britterna och skänka PR åt kungahuset. Prinsessan Estelle fyllde 10 år, så härligt firades hon kronprins Håkons hisnande äventyr i norska bergen, så blir Victoria och Daniels framtid, kungahuset berättar.